jag ska se Tarkovski på lördagskvällen och så tänkte jag se Abba the Moon. För mig är det intressant att komma hit, för det var, jag var här för 50 år sedan förra gången. Knattebio någonstans. Och Hugo och Josefin. Och Nix och Trixen till exempel. Följande samtal såklart. Vad var det mer? Jag ska se Offret. Sen skulle vi se Låntagare Bergman. Kortfilmerna som Bergman. Han värjer ju vin i kvällan. Ja, inte bara. Inte bara på det. Jag ska se kvällens film. Jag ska gå på två föredragen imorgon. Den här stegen i Fang Alexander där ni vet var Jarlsten springer upp och ner för trappan och blåser ut ljus mellan dem. Ja, den är också filmad i den här, för det är billigare att bygga neråt så att säga än att bygga uppåt. Innehållet i att skapa det här programmet som gör att tittarna är kvar, det gäller såväl här som om man tittar på basket eller fotboll eller vi ska se om det är en film om Ava. Vi har varit på maskininstrummet, rundvandringen. Så var det en tips om den kvar. Vilken garanterat helt svensk snabbmat äter Jarne Bring och Johansson i Mannen från Mallorca? A. Strömming, B. Falukorv eller C. Lite papp. Det är väl som det som folk brukar säga, kan man det så är det ju inte så. Nej. Trevliga tre dagar. Och trevligt stycken att fixa. Jag är väldigt glad. Abba the Movie visades varje stor högtid i Sovjet. Överallt. Påsken, julen, så att det är varje mot kyrkan. Och det är ju väldigt trevligt. Så jag vet inte, det är många som har sett den, men jag tror inte vi fick något betalt. Här ser man vårt sjöströmarkiv, det är ganska omfattande. Så här är ett flygkort som Hjalmar Bergman, de har ju bra vänner, har skickat från Sicilien. Den börjar, det här är också typiskt för hur Bergman skriver sina manus, han skriver väldigt litterärt nämligen. På ett sätt som mer liknar en roman kanske än vi hade klippt ut hela annonsen om programmet idag, men så blev jag bjuden på den här tillfället. Och då får det räcka för min del, jag har en mörkring. Nu ska vi till Trollflöjten. Vi har gått upp in lite och njutat på biblioteket just nu. Vi kommer definitivt att prata om det, hur vi kommer att komma tillbaka hit.